Då så, då är inspelningen igång och du sa ju att du ville att åklagaren skulle börja, så att då gör vi på det sättet. Varsågod åklagaren. Tack så mycket. Jo, Amna, jag tänker att jag börjar med den här narkotikan som fanns i lägenheten. Mm. Kan du börja berätta om den? Vad vill du veta? Vem är den och vad var den till för? Den är min. Jag har den erkänt på. Vad skulle du ha den till? Brukade. Har du använt någon narkotika? Vad sa du? Har du använt någon narkotika? Jag har rökt hasch, ja. Nu hörde jag inte hur du sa. Jag har rökt hasch, ja. Ditt urinprov var positivt på några fler substanser än hasch. Är det någonting annat du har använt? Nej. Det är positivt på bland annat kokain? Det har jag aldrig använt. Det har du aldrig använt? Nej. Har du någon förklaring till att det kan finnas i din urin? Det enda jag vet är att jag festade helgen innan. Och hur skulle det förklara urinprovet? Att det på något annat sätt än att jag har intagit det själv hamnat i min kropp. Är det något sätt du tänker på själv eller är det en gissning? Det är en gissning. Okej, om vi går till det som jag menar hände 29 november. Så tänkte jag först fråga om du känner någon av målsägandena. Du har ju sett Hina och Deep på videolänken här. Ja. Nej, det gör jag inte. Inga du känner? Nej. Inderjit Singh har du inte sett här, men är det något namn du känner igen? Är det någon du känner? Nej. Och Abdulrahman Ali Khan, är det någon du känner? Ja. Kan du beskriva hur ni känner varandra? Eller hur du känner honom? Vi är bekanta eller vänner. Hur länge har ni känt varandra? Det är svårt att säga. Jag kan inte minnas. Ungefär? Jag minns inte. Men är det några veckor eller några år? Vi har känt till varandra sedan innan har vi gjort. Brukar ni umgås med varandra? Det händer, ja. Har du någon bil eller har du någon bil som du använder? Ja. Vilken bil är det? Det är en Golf. Är det den vi har tittat på bilder på? Det stämmer. Hur mycket använder du den bilen? Vid behov. Det är bara du som använder den eller någon annan också? Nej, vi är några stycken hemma så... Det kan brukas av andra. I familjen eller andra? Både familjer och vänner. Okej. Jag förstod det när din advokat berättade igår. Som att du har satt en händelse i samband med detta. Som åtalet avser. Men att du inte var riktigt säker på om det var den 29 november. Är det riktigt? Ja. Om jag förstod det rätt. Så advokaten berättade lite kort om vad du har sagt till honom igår. Okay. Men jag förstod det som att du inte riktigt visste om det var 29 november. Jag kan inte veta 100%, det var länge sedan. Ja. Mm. Men jag tänker om du börjar berätta själv om det som du sätter i samband med det här som jag pratar om. Ja. Det som advokaten berättade om att du har erbjudit skjuts och sådär. Ja, du får gärna fortsätta med frågorna. Ja, men jag tänker, vill du berätta själv vad, nej, vad det var som hände? Nej, jag är lite osäker kring vad du hör. Okej. Okay. Om vi börjar med utgångspunkt i sms'en som vi har sett från telefontömningarna från din och Abdurrahmans telefon. Mm. Så har vi sett att ni har en viss kontakt på sms om 7-Eleven och sedan om Adams. Vad handlar de sms'en om? Vi ska ses. Mm.
Hade ni bestämt att ses innan eller bestämde ni då på sms? Svårt att minnas nu. Och Abdulrahman skriver då att du inte ska komma till 7-Eleven för att snuten står där. Varför skulle ni inte träffa på snuten? Det vet jag inte. Är du själv eller med någon annan? Jag är med en tjejkompis. Vem är det? Jag vill inte nämna henne då hon inte är här. Träffas ni, du och Abdulrahman? Det gör vi. Vad gör ni då? Vi tjötar lite och sen så åker vi en sväng allihopa. Vart åker ni någonstans? In mot stan. Vad skulle ni göra? Vad var syftet med att ni skulle träffas den här dagen? Jag och min tjejkompis hade inget att göra så det passade oss bra. Och döda lite tid och träffa även honom den dagen. Och ni åker in mot stan, säger du. Var åker ni? Jag har väldigt dåligt lokalsinne, men jag gissar på att det är Linné. Sen vill jag inte att det ska vara utifrån förundersökningen att jag antagit det. Men in i stan någonstans. Alltså, du vill inte att det ska vara utifrån förundersökningen? Ja, utifrån att jag har läst i en förundersökning. Mm. Men jag har dåligt lokalsinne och minne. Okej, så gissade du utifrån förundersökningen eller från att vad du tror? Nej, jag gissar och tror. Mm. Okej, vad gör ni där då? Vi träffar på en till vän. Vem är det? Det är inte min kompis. Vet du vem det är? Nej. Hur ser personen ut? Som en indie. Vad sa du? Som en indie. Som en indie. Ja. Men du sa att det var en till vän. Vems vän är det? Tattis kompis. Hur vet du att det är Tattis kompis? För att de pratar och kommer in i bilen ihop. Och är glada och... Okej, så lämnade, om jag också säger Tate då, lämnade Tate bilen? Osäker. Jag vet att det sätter sig en till man i bilen. För du sa att de kommer in i bilen ihop? Ja, jag minns i alla fall att mannen kom och satte sig i bilen. Nu är jag osäker om Tate gick ut eller inte. Vet du var ni är då? Nej, inte 100%. Men i stan någonstans. Hur är stämningen? Vad säger de till varandra? Det är en bra stämning. De sitter och pratar. Vad säger de? Den indiska mannen pratar om sitt jobb. Och att han har jobbat i Stockholm tidigare. Och, ja. Och vad händer sedan? Sedan... Du, vad menar du? Ja, de sätter sig i bilen. Ja. Den indiska mannen sätter sig i bilen och de pratar. Ja. Vad händer sedan? Sen tror jag att vi förflyttar oss någonstans. Med bilen eller på något annat sätt? Ja, vi åker med bilen. Vet du vart ni åker då? Nej. Vad hände sen? Det minns jag inte. Minns du något mer om vad som hände? Nej, jag minns bara när detta väl kom på tal så minns jag den indiska mannen. Hur, jag antar att den indiska mannen lämnar vid någon tidpunkt? Det gör han. Minns du när eller var? Nej. Går han själv eller går han med någon annan? Han går själv, tror jag. Primecrime.se
Hur länge är han i din bil? Det kan jag inte minnas. Ungefär? Så är det några minuter eller flera timmar? Det, som sagt, det var i november. Det är maj nu. Det är svårt att minnas. Okej. Är han kvar i bilen hela tiden? Det är ingenting, som sagt, som jag kan minnas. Jag minns den kvällen att jag har sett en indisk man. Du har sett en indisk man, det är det du minns? Ja, det gör jag. Jag kommer inte kunna svara bättre på andra frågor. Du har ju sett Deep på videolänken här. Mm. Är det han som är den indiska mannen? Nej. Kommer du ihåg vad klockan var med? Nej. Okej, från förundersökningen så har vi ju kunnat titta på mastuppkopplingar. Så ser ju din telefon kopplar upp mot olika master. Och då kan man bland annat se att du kopplar upp på Linnégatan nära restaurangen The Elephant. Har du något minne av att du har varit där? Jag känner inte till den restaurangen i alla fall. Vet du vart Linnégatan ligger? Vad sa du? Vet du vart Linnégatan ligger? Ja. Har du något minne av att du har varit på den? Vid just det tillfället osäker, men jag har varit där. Ja, ja, jag menar vid det här tillfället. Som sagt, jag kan inte ge säkra svar till dig. Mm. Man kan ju se att också att Abdurrahman ringer till dig 19.54. Du kommer att se att han gör det. För att vi är vänner. Ja, men jag förstår det som att ni var tillsammans. Jag minns inte. Och sedan så kan vi se att din telefon kopplar upp kring Samskolan i Gårda. Vet du vart det ligger någonstans? Ingen aning. Har du varit där? Skulle inte tro det, men jag som sagt har inget lokalsinne. Okej. Okay. Jag förstår det som att du vet inte om det här som du berättar om nu med den indiska mannen som du har träffat på. Du vet inte om det är 29 november. Jag antar det för att det har väl bara hänt vid ett tillfälle. Så det är den enda händelsen som du kan sätta samman med det här? Ja. Är det så jag ska förstå det? Jag antar det. Ja, jag har inga fler frågor, tack. Nej. Har du gått en Backenrot någon fråga? Ja, tack. Jag har några frågor till Anna. Jo, Anna, för att började rakrågaren, började narkotikan. Du har inte tagit om kokain innan provtagningen, efter vad jag förstår. Det stämmer. Ja. Och du har ingen aning hur det här kokainet har kommit i din kropp i så fall? Nej. Om du, vad ska man säga, fanns det någonting som du kunde misstänka att du hade kokain i det, att du mådde annorlunda än vad du brukar? Hade svårt att sova. Ja, du hade svårt att tro det, ja. Att sova. Okej. All right. Så när det gäller den här händelsen den 29, då skulle jag vilja fråga dig till att börja med. Du sa att du känner Tati. Ni är bekanta. Det stämmer. Har du skjutsat honom någon gång tidigare innan den här händelsen som du berättar om? Ja, vi har träffats flera gånger. Ja, men har du skjutsat honom med din? Ja. Varför skjutsar du honom? Varför åker han inte i sin egen bil? Så vitt jag vet så har han ingen bil. Okej. Okay. Och du gör det som en ren väntjänst? Ja, jag är schysst. Ja. Hur ofta träffas ni?
Inte så ofta. Inte så ofta. Nej, för att som sagt, om man åklagaren åberopade lite, eller nämnde lite telefon, din telefon och telefonkontakter, och det finns ju en del telefonkontakter mellan dig och Tati med början på sidan 237 och framåt i protokollet, och bland annat på sidan 239 så pratas, så verkar det vara något sms-kontakt om att Tati och du talar om att träffas den 27 november. Drar du dig till minnes den händelsen? Nej, men det är mycket möjligt. Ja. Du skriver där på sidan 239, så skriver du sms till Tati: föräldrarna vill, tror jag kommer. Jag tror jag kommer stanna hemma, bästa du. Ja. Ja. Vad skulle det mötet handlat om i så fall? Nej, det är väl inget planerat. Det handlar om att ses och umgås. Ja. Men då blev det inte av för att... Nej, jag skulle vara hemma med föräldrarna. Ja, jag skulle vara hemma. Mm. Var det någon skillnad ifrån det planerade mötet den 27 till det mötet som i så fall ägde rum två dagar senare? Nej. Nej. Den 29, om det nu är den 29, eftersom du inte minns det. Har du fått höra varför Tati behövde skjuts den dagen? Nej. I så fall så är det inget jag lagt på minnet. Nej. Kommer du ihåg vad du gjorde den dag, vad du gjorde när Tati ringer och ber dig om skjuts? Jag tror att jag precis hade varit på McDonalds, om inte jag minns fel. Ensam eller i sällskap? Med min tjejkompis. Med din tjejkompis. Mm. Och då ringer Tati, och ska vi utgå ifrån att ni sitter båda två i bilen? Ja. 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 Din kompis, hon har inget emot att hänga med dig på den här utflykten? Nej. Ska du gå igenom hela händelsen igen? Förlåt? Ska du gå igenom hela händelsen igen? Ja, lite... Okej, okay. Ja, varsågod. Lite grann i alla fall. Lite grann, okej. Okay. Ja. När du åker i den här bilen, och Tati kommer in, möjligen i sällskap, har du överhuvudtaget något samtal i bilen? Hur menar du? Alltså mellan vad som, för att du och din kompis sitter väl i framsätet? Ja. Eller framsätena? Ja, precis. Ja. Och så Tati och hans sällskap sitter i baksätet? Ja, det stämmer. Ja. Hörde vad det pratas om i baksätet? Ja, jag hörde någonting om något jobb i Stockholm som hade varit. Ja. Som så. Något ovänskap? Nej, det hade inte varit. Pratade du med din tjejkompis under tiden i bilen? Ja, vi pratade som vanligt. Ni pratade som vanligt. Mm. Okej. Okay. Du, efter att Tati lämnar bilen, du och din väninna åker hem, eller? Det stämmer. Ja. Har Tati erbjudit dig någon ersättning för din hjälp? Nej, det är som sagt för att vi umgås ju på det sättet, så att det är inget man tar betalt för. Nej. Har du fått några gåvor utav Tati vid det här tillfället eller i något annat sammanhang? Inte vad jag kan minnas. Mm. Ja. Har du någon uppfattning om det kanske varit fråga om någonting olagligt som du har varit involverad i samband med den här resan? Nej, det hade jag märkt. Mm. Om du hade märkt det, hur skulle du reagera då? Jag skulle inte deltagit i något sånt eller låta något sånt hända i min här. Nej, okay. Så att om man sammanfattar det, du gör det till en tjänst, du skjutsar honom möjligen i sällskap med någon, och sen utan ersättning, och sen är din inblandning slut i den här övningen. Är det så? Ja. Okej. Okay. Jo, en sak. Primecrime.se.
Nej, förresten, det räcker så. Tack. Advokaten Johansson frågar. Nej, tack. Advokaten Salkola. Det hörs inte just nu. Nej, tack. Nej, tack. Är det oklart någon fler frågor? Bara ett par kompletterande frågor. Mm. Angår den här kompisen. Du vill inte säga vem det är? Nej. Du är medveten om att vi inte kan kontrollera dina uppgifter om vi inte får det namnet? Ja. Under förundersökningen så har du valt att svara inga kommentarer på polisens frågor. Hur kommer det sig? För att jag vill inte beblanda mig i någon brottslighet eller några anklagelser kring brottsligheter. Det här som du berättar nu om den här indiska mannen som ska skjutsas. Ja. Det skulle ju inte ha varit något olagligt. Varför har du inte berättat om det? För att det angår inte bara mig i det här fallet. Vem angår det mer? De åtalade. De åtalade? Ja, jag är inte ensam åtalad. Hur kommer det sig att du vill berätta om det nu på huvudförhandlingen idag? För att jag vill inte få ett straff oskyldigt. Tack, inga fler frågor. Mm. Då så, en liten dag, advokaten Backenot. Under den här kvällen, från början till slut överhuvudtaget, har du sett eller befattat dig med något vapen? Aldrig. Aldrig, tack. Då är förhöret slut.